100 likes, fett nice, fett nice, fett nice. Ah, snyggt. Ja, men... Tjena lille vän, tjena Karlmannen, mår du bättre? Hur många har subbat? Vi är uppe i 4246. Så vi behöver ytterligare några till. Vi behöver, vad är det nu? Det är fyra. Du, kan inte jag räkna henne? Vadå? Nej, det är 9 personer till. 9 personer till behöver prenumerera. För 4255. Så 9 personer till. Snyggt. Exakt. Jag är en snyggt. Hej! Kan Lillsorken vara med sen? Ja, vi hoppas på det, Love. Nu hör jag att ni skjuter lite. Är det fint där, eller? Nej, jag skjuter på en drönare. Ja, du är bara... Du är bara skoja. Du är bara skoja med min döja. Kan Hugo någonting, ja, någonting vara med sen? Det bestämmer jag inte nu, det bestämmer jag i chatten någon gång när vi är i när vi är där och ska bestämma det. Ja, snyggt. Ja. Har du Darik Bin? Ursäkta, har jag vad? Har du Darik Bin? Darik Bin? Ja, Darik har jag när han pratar. Darik har en extremt ljuv och vacker stämma. Men Derek skulle ju komma tillbaka snart, tror jag, sa han. Så det är oklart om... Nej, Derek, jag hör faktiskt inte dig. Men han är tillbaka. Ja, du sa ingenting kanske. Bolling, han hör inte dig. Derek! Hör inte Derek mig? Hugo. Ja? Vad är elden? Elden? Ja. Elden Ring, menar du? Ja. Det är ett open world spel som är, ja, det är jävligt bra alltså. Du får liksom så här inte i Fortnite. Ja, det är inte i Fortnite, inte i Fortnite, utan det är ett eget spel. Vänta, bowling, kan man spela tillsammans i det? Man kan det, både ja och nej, som jag har förstått det som. Bara när det liksom jag ska möta en boss, då kan man bjuda in någon och möta bossen ihop typ. Okej, vänta, hur mycket kostar det? Det är ganska dyrt, det är därför jag inte köpt det ännu. För det är ganska dyrt. Hur mycket kostar det? Ja, men det kostar typ 600 spänn eller något. Ännu mer om du ska ha DLC. Jag tror det finns typ 2 DLCs eller en DLC. Och det kostar typ lika kostar mycket det? Ha? Sammanlagt ungefär. Ja, men alltså jag kommer köpa utan DLC. Och det billigaste jag sett det för är typ över 400 spänn. Och det dyraste är väl, ja, men dyraste, men alltså på Steam ligger det för typ över 600 spänn. Så det är ganska dyrt spel. Det är därför jag inte riktigt har köpt det nu, för att jag... Varför gör du inte Pickaxe Glitchen? Pickaxe Glitchen, vad är det? Man hugger och så hoppar man in i bilen samtidigt. Man hugger bilen och hoppar in, då kan man döda folk i bilen. Va? Snyggt. Jag identifierar mig som en anka. Okej, okay, T-Wild. Du är du den första som prenumererar på min YouTube-kanal som är anka. Fett nice. Använder du Steam? Inte för att spela Fortnite, men jag har Steam. Jajamän, jag har Steam. Det är där man spelar CS. CS har man ju via Steam. Och CS, för de som undrar, är ju gratis. Och CS kommer jag göra mer av på min YouTube-kanal i framtiden. Så vill ni vara med och spela CS, så får ni ladda ner Steam och ladda ner Counter-Strike 2. För det är gratis. Tjena Wipey! Vi ska åka båt, du och jag, kolla på Snap. Okej, jag kollar på Snap. En kompis kommer in i min live nu och bara, vi ska åka båt. Då ska vi se. Jag kollar på Snap. Okej, 16 minuter sen. Tja! Ska du med ut idag och fiska på havet? Ja, gärna. Viktor vill ha med mig ut på båten. Ha? Jag är fett på det. Men YP, kommer du hämta mig eller ska jag åka till er, eller vad händer? Tack så jättemycket för subben. Riktig Annie säger, jag identifierar mig som en riktig Annie. Jävlar, då är du den riktiga Annie. Snyggt, bra jobbat Annie.
Saxen FM, du är så jävla bra, tack så jättemånga. Hugo. Ja. Hugo. Ja. Vad är din favoritsport? Alltså boxning i så fall. Boxning är det roligaste jag gillar att titta på. Det finns nog inget som är lika roligt att titta på, tror jag, som boxning. Nej, men det finns nog roligare. Nej, det finns inga roligare sport än boxning, det tror jag inte. Ha? Nej, hockey. Nej, hockey och fotboll kan ju supa ner soptunnan eller något. Tjena Gösta, tjena Gösta. Tack så jättemycket T-Wild. Men fotboll är ju så jävla passé. Vem fan gillar det nu för tiden? Jag ska åka till Derek och umgås med han nu istället. Ni andra är så jäkla inne i fotboll. Nej. Nej, jag skojar. Ja, det är bra. Tjena Derek, nu ska jag hänga med dig istället. Ska vi till, var ska vi någonstans Derek? Det är en person här. Det är en person här. Åh jävlar, han förlorar allt mitt HP. Det är två stycken för mig. Jag måste bara hila mig. Nej! Hey, bra jobbat där. Fett nice. Tjena Gösta. Jexi, update imorgon då. Taggade. Jag hade ingen aning om det. Fixar här hemma lite. Så kommer jag sen. Du lär märka när jag kommer. Sparkar in dörren och tar över liven. Ja, det är bra. Fan, vi kommer ha en jävla raider. Så kommer du raidar liven. Sen, jävla. Kan ni gå till mitt card? Vi går till ditt card. Det lovar jag. Hej, jag kommer hämta dig nu. Det är bra. Ej, vad fan. Ska vi hoppa ut ur bilen fort? Innan det är slut. Ah! Så. Där var den slut. Okej. Okay. Så, kör. Hämta. Var det bra personen? Åk till hans kort då. Till Pixels kort då. Hej då, Ruggle. Hoppas du... Jag identifierar mig som en gurka. Fett nice. Snyggt. Ah, snyggt. Det är bra allihopa. Tack så jättemycket som tummar upp och delar och prenumererar. Extra stort tack till Sniperfisk som är medlem på YouTube-kanalen och som faktiskt har skickat superchats. Det är bra. Vad fan, har vi tagit hans kort nu? Ja. Hej då, måste gå nu. Okej, ha det så jättebra kusinerna. Tack så jättemycket att du kom förbi. Ni som väljer att bli medlem på kanalen får förtur när man spelar med Hugo. Ajamän, så är det faktiskt. Jag väljer att prioritera ni som har betalat. Hugo, ah. Ska du gå? Nej. När ska du gå? Om en stund. Hur många minuter? Det vet jag inte. Säg till kameran när man kan bli medlem nu. Han undrar. Ja, du syns inte i kameran. Jag kan ta ner den. Men kör! Jag vet inte. Victor, när kommer ni? Han sa att du lär märka när jag kommer. Jag slår in dörren och tar över liven, säger han. Ja, det är låst, Victor. Ja. Hon kanske kan hjälpa dig, älskling. Prenumerera på vår utkulling, tack så jättemycket. Mamma. Jag kommer nog behöva stänga av efter den här matchen, tror jag faktiskt. Vi ska hinna göra lite grejer innan Wipey kommer förbi och raidar mig. Jag drar till ön då. Ska du ha live om Fortnite känner dig? Jag vet inte, vi får se. Jag lovar ingenting. Okej. Du är borta Hugo. Ja, jag vet. Jag tog bort facecamen för att... eftersom att jag vill inte flasha min fru i webcamen. Och hon rör sig i hemmet nu när hon är uppstigen. Så att jag tar hellre bort webcamen. Hugo. Ja? Brukar du köra rank? Nej, det händer väldigt sällan. Kan man bli medlem nu? Jajamän, Karmannen, du kan bli medlem. Gå och bli medlem på kanalen. Vad säger du? Vilken rank är du på? Bara guld 2 och guld 3, tror jag. Mm. Inget märkvärdigt. För man ser din fru. Nej, jag vet inte om hon vill det, Linus Eimer.
Fan, vi kommer inte hinna ta innan stormen kommer ju. Tråkigt. Äter du, Freja? Hur blir man medlem på den här lilla vita fyrkantiga dollarsymbolen? Tariffen. Ja, snyggt. Det finns en liten fyrkantig längst ner i högra hörnet, så borde du se en liten fyrkantig vit symbol med en dollarsymbol symbol på. Tjena Elsa Kiwi. Tjena, tjena, tjena. Bli prenumerant på kanalen och se till att du tummar upp. Tjena, tjena, tjena. Tjena, tjena, tjena. Det är mer som dansa. Tjena Green Guy Shorts. Tjena, kul att se dig. Se till att du tummar upp livestreamen. Tjena Kevin Svensson. Se till att du tummar upp livestreamen. Tjena Ludvig Stålberg. Se till att ni tummar upp livestreamen. Vad kul sa du, bowling? Vad sa du? Konnichiwa. Jag tog luten i islanden. Jag ska få 20 kills. Ska du det? Du är uppe i 10 kills. Så att, då får du kämpa, vet du. Jag då. Jag är nere för räkning. Jag har som gaming. Jag är ledsen att göra er besvikna, men jag behöver gå nu faktiskt. Va? Ja, jag är ledsen att göra er besvikna. Hej då. Ja. Bye bye, du är bäst. Tack. Hej då. Där. Så säger vi hej då till alla i liven. Vad heter din fru och barn? Malin och Freja. Min hund heter Freja. Oj då. Anna. Jag gråter. Hej då kungen. Hej då Love Axelsson. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt till allihopa att jag behöver göra er besvikna. Men jag behöver gå nu. En kompis till mig spontan grejer här, så att tjena Fred, bjuder du mig på en tumme upp eller? Bjuder du mig på en tumme upp? Ja. Hej då kungen, hej då, hej då, hej då, så jättebra. Och så kommer ni ihåg, så kanske det blir en live ikväll. Vi får se, jag lovar absolut ingenting. Jag lovar ingenting, men vi kanske. Men ha det så jättebra. Så syns vi i framtiden. Glöm inte gifta mig i Fortnite. Glöm för guds skull inte bli medlem. Medlem kan ni bli fast jag inte är live. Så det blir en jätterolig överraskning för mig när jag väl går live igen. Så ser den ut, den knappen. Här kan ni också skicka superstickers, superchat. Simma lugnt. Ja, ska jag åka båt och fiska och grejer. Så att det ska bli spännande. Ja. Så konstiga kanalen, har det så jättebra. Jag gråter också. Ha det så jättebra. Ha det gött.